Så det var dags för att vlogga här igen. Nu är årets första promenad med solglasögonen. Ni ser dem tillbaka igen. Det är bara för det är väldigt starkt sol. Jag tänker, varför gör jag ingen vlogg med solglasögonen? Man säger ju aldrig. Jag är trött jag, men alltså jag ser inte kameran nu bara för det bländar så. Ja, så ja. Så det. Nu är vi på väg till bussen och måste snart ta fram bussappen då. Så man kan blippa att... Ja, så är det ju. Ja, så är det. Och för en stund sedan när jag gick över ögonsten här borta så var det några som där då. Nej, förbi. Jag vet inte vad de menade. Så att, men folk som låter lite konstigt är ju knäppa i huvudet bara. Ja, så får man tänka. Det är lite efterblivet att bara vara konstig. Ja, så är det. Ja. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på årets första promenadvideo med solglasögon, som säger jag gilla, kommentera och prenumerera. Ring klockan och dela. Så missar ni aldrig nästa video. Ha det så bra. Hejdå.